Nu ska det handla om någonting annat. Tänk er att styra en dator enbart med tankekraft. Det kan låta som en framtidsvision, men det är faktiskt redan möjligt, om än bara i laboratorium hittills. Människa och maskin har ju länge varit ett populärt tema i science fiction, men hur nära är forskarna att göra oss till cyborgs egentligen? Och är det någonting vi ens vill? Nu har vi tech-Emil här, du har ju guidat oss genom olika tekniska genombrott nu under sommaren. Och nu ska vi prata om det här med cyborgs, teknik som flyttar in i kroppen. God morgon. God morgon. Det låter ju lite läskigt alltså. Ja, men det är lite läskigt. Ja. Men frågan om man kan bli cyborgs, jag tror det beror på hur man definierar cyborgs. Science fiction-filmer fortsätter vara science fiction-filmer, men jag tror man ska tänka det i en skala. Här har du lite, två kända cyborgs, så här kommer vi inte se ut, men... Det är vanligare. Ja, men det är ändå vanligare med teknik i kroppen än man kanske tror. Vi opererar in metall för att läka svåra benbrott. Vi opererar in pacemakers för att hjälpa hjärtat att slå. Så i den meningen har vi redan börjat bli lite cyborg. Sen är frågan var den utvecklingen är på väg. Ja, men vad är den på väg? Och liksom, finns det någon teknik jag kan operera in i kroppen som inte liksom är av rent medicinska skäl? Ja, men någonting som blir allt vanligare, det är att operera in chip i handen. Det är samma typ av teknik som man använder för att märka katter och hundar. En slags identifikationstagg som är bra om de till exempel springer bort. Och de kan du köpa på nätet och sen kan du gå till en tatuerare eller en piercingstudio för att få det där insatt. Och då ser det ut... ungefär så här, där från en biohacker så kallat i Storbritannien. Jag tänker att vi stoppar videon där, för att den nålen är ruskigt, ruskigt stor. Ah, det är nästan lite äckligt. Ja, det är lite äckligt. Men tanken är att man laddar det här chippet med information, och då kan man använda handen som en blipp. Så till exempel om du vill använda handen som en nyckel för att öppna en dörr, så blir det möjligt. Mm. För idag använder man ju blipp på telefonen, men då är handen nästa då. Men en chip, det är ju liksom en liten sak, men du visade bilder på mig, Martin, innan man såg ut som mer eller mindre Iron Man. Hur nära är vi att liksom se ut så? Nej, men vi är inte där att vi alla blir Tony Stark i Iron Man, men det finns avancerad teknik som hjälper funktionsnedsatta redan idag. Här är ett exempel, en robotarm. Man sätter på den väldigt smidigt, ungefär som en cykelsadel, och den är då kopplad direkt mot Rickards nerver här, som har den i sin vardag. Han kan öppna och stänga den här handen och armen ut genom att bara tänka öppna och stänga. Och då går det signaler åt båda hållen, även från armen till hjärnan, så att han kan uppleva känsel och då känna hur hårt han trycker. Wow, vad häftigt! Men då är den kopplad till hans nerver, helt enkelt. Precis. Så han tänker någonting och då gör han det? Han tänker och handen handlar. Fascinerande. Man kanske kan få hjälp med hur man ska tänka. Okej, du kan koppla då en protes till nerver, styra den och få känsel. Vad mer kan du liksom koppla rätt in i själva tankeverksamheten? Nej, men om vi tänker några steg längre då, kan du kontrollera en dator, då kan du i alla fall i teorin göra det som datorn kan göra. Du behöver lära dig vad du ska tänka på, och datorn behöver lära sig att tolka det du tänker. Och det låter ju väldigt svårt. Men det här är en av mina favoriter. Det här är apan Pager. Det är ett projekt som företagsledaren Elon Musk är involverad i. Och man kanske tänker, ja, det där är väl inte så imponerande. Vi vet att apor är ganska smarta. Mm. Han spelar ett så här klassiskt pingpongspel. Men det är inte det som är grejen. Om man tittar riktigt noga här så ser man att han har ingen joystick. Han spelar med tanken. Nej! Han bara tänker. Men hur är han uppkopplad mot... Ja, han har chip, liksom en koppling till hjärnan, och så har den lärt sig läsa. Han har börjat spela med en joystick och så har datorn lärt sig hur han tänker. Och så händer det automatiskt. Apan bara tänker nu? Apan bara tänker. Alltså det är så häftigt. Men har man testat det här då på människor? Liksom, vad är nästa steg? Målet med det här projektet, företaget Neuralink, är att människor ska få utökad minneskapacitet och någon slags koppling mellan dator och maskin. Mm. Det finns andra experiment, andra studier. Jag tänkte visa en som publicerades i sommar från University of California och San Francisco, där man har kommit längre och testat på människor. Mannen som vi ser här, han är förlamad. Mm. Och förr behövde han göra så här för att kommunicera. Nu har han fått en sladd, ett interface i huvudet som delvis kan läsa hans tankar. Så då kan han kommunicera genom att han får en fråga på datorskärmen, och sen så tänker han svaret, och då känner datorn av det
Och så svarar han, hello. Det är helt fantastiskt. Mm. Det går ganska långsamt, ni ser. Jag mår väldigt bra, kommer han svara här. Men det, och än så länge är det bara 50 ord. Men ändå? Ja. Alltså, var kan det landa i sen? Det är ju superspännande. Ja, och lite läskigt också. Ja, precis. För att liksom, uppenbarligen, den här datorn läser ju hans tankar. Det är det den gör. Och om datorer kan läsa våra tankar, och särskilt om vi börjar chippa oss och ansluta till liksom wifi konstant. Kan den gå in och sprida virus och konstiga tankar i vårt huvud? Flera etiska problem och även medicinska. Vad händer om någon hackar ens chip eller teknik? Skickar oss felaktig information för att manipulera oss? Eller ett virus? Mm. Hur reagerar kroppen långsiktigt på att ha den här typen av implantat? Sen vet jag inte hur ni känner, men de opinionsundersökningar jag har sett visar att de flesta är negativt inställda till den här typen av implantat än så länge. Och tekniken är heller inte färdig, utan det vi såg här var mestadels i laboratoriemiljö och fortfarande ganska stort och klumpigt. Visst, men man vet ju inte vad som händer. En bit bort än så länge. Då. Ja, men precis. Du lär få komma tillbaka och prata mer om detta. Det spännande och läskigt på samma gång. Tack. Tusen tack, Emil.